Hej, jag heter Ingemar Fors och jag är missionsdirektor i Evangeliska Frikyrkan. Jag vill uppmuntra dig och välkomna dig till att vara med i satsningen Jesus och politik. Vi behöver alla uppmuntra varandra till att ta del och ta vara på det demokratiska utrymmet som vi har. Som kristen och som del av frikyrkan har vi alltid varit med och format demokratiska samhällen. Och att engagera sig som kristen för de aktuella frågorna som formar vårt samhälle, det är en självklarhet. Och det ska vi ta vara på. Det är verkligen inte så att det är en självklarhet idag att det kommer se ut så i framtiden. Så att ta vara på det utrymmet, rösta, engagera sig i politiken och på alla sätt vara med och i samtalet kring vårt samhälle. Det ska vi göra. Vi står ju i väldigt spännande tider utav val. Och det är klart att som kristen aktör så handlar det om att ta ett kristet ansvar för att bygga det goda samhället. Och i det innebär att stärka demokratin. Och därför kommer jag gå och rösta som en del av en kristen handling nu på söndag. Och vi utmanar och uppmanar våra vänner och studenter att gå och rösta. Vara aktiva, tänka hur man ska agera i samhället som kristen. Jätteviktigt. Jag tror att det är, som kristen kan man konstatera att det går att lösa bekymmer på flera olika sätt. Det finns inte bara ett rätt sätt, det finns flera möjliga sätt. Och med den bakgrunden så tror jag att det finns möjligt att tänka att flera olika partier och olika politiska lösningar kan vara möjliga. Men som kristna är vi kallade att delta i samhället och välsigna samhället. Så gå och rösta på söndag. Vi finns ju i en fantastisk situation i Sverige där vi har frihet och demokrati, och det är inte självklart. Vi behöver påminna oss om det. Det är många människor utöver vår värld som lever i fruktansvärda förhållanden och som inte har någon möjlighet att påverka sina omständigheter och hur sitt land formas och så vidare. Så låt oss se det här som en enorm förmån att få gå och rösta på söndag, så gör det.